Meet the mini Bruce Lee, kick ass kids. Ja, det är en video med nästan 1 miljon visningar från Barcroft TV. Jag vet inte riktigt vad jag ska förvänta mig här. Alltså kick ass kids, kick ass kids. Det låter jättelovande, måste jag säga. Very excited. Oj, oh, ja, stopp, pöbelägg. What? What? Nej, stopp. Den där ungen är fan biffigare än vad jag är. Vad i helvete? Är det som händer här? Så musklig ska inte ett barn vara. Så musklig. Är vi en sekund in? En sekund! Och vi har redan fått det här. Okej, okay, absolut. Ja, okej. Okay. Vi fortsätter spela. I'm sorry. Läs att jag pausar direkt, men alltså... What? Det är helt sjukt! Det är som att typ en vuxen, inte riktigt som en vuxen människa, men fan, nästan alltså. Står du hur gammalt det här barnet är? 8 years old. 8 år. 8 år gammal! Oj, oj, oj! Satan! What? Vad är det som händer? Stopp! Vad är det som händer? Vad är det som händer? Vad är det jag har hittat här? The fuck is this? I want to be as cool as Bruce Lee. Var bor du? Var är du ifrån? Japan är de ifrån. I want to move as fast as him. Jävlar, nu är det fan specialeffekter och grejer. What? Vi är 16 sekunder innan 4 minuter långa videon. Och jag är redan helt amazed. Hur? Har detta gått till? Alltså när jag var 8, pillade navelud och lekte med Pokémon-kort. Alltså jag minns inte. Inte fan vad jag är en jävla ninja i alla fall. The phrase Bruce Lee used to say. Don't think. Feel. Åh jävlar. Är det det han gör här? Ja, he feels the burn i sitt kön. För att alltså vad fan håller ni på med? Man ska inte vara så... Okej, if say barn. Jag vet inte om barn är väl vigare än vad vuxna människor är. Alltså jag är ju fett ovig. Jag är det stelaste helvete på jorden. Men alltså att vara så här vig. Det är helt sjukt. Det här är i alla fall hans föräldrar. Ni är ju lite tokiga ändå. Alltså, jag vet inte om det känns så friskt och normalt att träna upp sin 8-åring till att bli ett litet muskelberg. Och att de typ kan slås med nunchakas. Ni gillar ju uppenbarligen Bruce Lee. För det är fan med Bruce Lee överallt här. Det är för fan en Bruce Lee-figur där och här. Och här är för fan en Bruce Lee. I think it's the coolest. Ja, det är klart du tycker. Det är ju du. Ja, okej, så här. Ska vi bara gissa att detta är pappans verk? Det är ju pappan som har kommit på detta och gjort detta. Det är ju det. Det är ju han som är ett Bruce Lee-fan. Och sen har han bara hjärntvättat sin son till att bli det också. Och bara, nu jävla. Jag kan inte bli Bruce Lee. Men du, min son, du kan bli Bruce Lee. We shall train you! Och sen utkom det här. Det var en liten Bruce Lee-dräkt. Titta, I love Bruce Lee. And so does the barnet. Man bara, nej, det är mest du. Det är mest du som loves Bruce Lee. Det kan jag fan lova. Vad är det som händer här? Här är ju pappan. Pappa vill ju själv vara Bruce Lee. Titta, här är ju bilder på han. Han är i den här posen. Han har för fan också nunchakas. Han har ju bara så här, fan, jag missade tåget att bli en ninja master. Karate master. Vad fan det är för någonting. Men mitt barn. Mitt barn ska inte missa det. I've watched his movie since I was 1 year old. Jävlar, vem sätter en 1-åring framför Bruce Lee-film? Och de är ganska våldsamma. Jag vet inte om jag någonsin sett en Bruce Lee-film. Alltså såhär, karatefilm är inte riktigt min cup of tea. Så det kanske inte är. Fast det är ju massa såhär att de slåss. Det kanske inte är så mycket blod och sånt. Det kanske mest bara är wapa! Jävlar, ja okej. Okay. Så de blir hjärntvättade sen du var 1, man. Och nu är du 8. Så 7 år. 7 år straight av bara kung fu fighting. Jävlar, man är redo. Oof! Jävlar, oof, shit, alltså snack. Okej, en sak kommer jag göra det här. Kommer ju aldrig bli mobbad i skolan i alla fall. För att om någon skulle reta det här barnet, jävlar vad de kommer få stryk. Alltså satan, han är ju för fan en liten killing machine. Kom igen. Ja! Jävlar, jag är varit sjuk. Alltså är detta uppspelat eller är det så här? Hjälp! Fan, han har ju spöat mig för tusan. Det finns så mycket knas att folk tar. Det finns så mycket tokiga föräldrar. Det finns så mycket knas. Jag slutar aldrig att bli amazed av sånt här. Okej, okay, so I watched this movie since I was 1 year old. I have tried to be just like him.
Ja, det ser vi då. Han får fan Bruce Lee på sin t-shirt. Eller vad är det, nunchakas? Kan han klubba ner någonting? Alltså det är ju ett märkligt vapen. Det är ju en pinne med en liten kedja och en annan pinne på andra sidan kedjan. Det känns som ett opraktiskt vapen. Eller är det bara jag? It was happened said to me, mom, look, look. Okej, vad är det du ska look? På hans nunchakas. Oh, jävlar! Vad är det som händer? Alltså, tecknar det här barnet för typ 20. Här kommer vara en killing machine deluxe. Om han fortsätter så här. Alltså, han tränar som om han vore någon liten elitidrottare. Titta på han. What the hell is happening? Det här är sjukt jag ser. Han tränar mest hemma. Tänk att de tränat upp honom sådär hemma. Det är helt sjukt. Det här är tokigt, men okej. Basically we're training every day. Så okej, så de tränar dem varje dag. Det känns inte hälsosamt. Men vad händer nu? Jag ser att det är händer på ben här. Ska de stretcha ut honom nu? Åh, oh, jävlar! Nej! Nej, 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 nej! Aj, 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 aj! Han har sitt ben. Hans ben är liksom så här just nu. Om jag skulle... Så här kan jag göra. Hur fan är det där fysiskt möjligt att göra det? Det gör ju fucking ont. Alltså, kvantina. Det där är helt sjukt! Det där är helt sjukt! Before school starts, we do stretching. Ja, jag kan säga det. Ni håller på att bryta sönder barnet. Jävlar! Vad är det som fucking händer? Det här är det sjukaste. Man ska inte kunna göra one arm push-ups när man är 8 år gammal. Han gör det också på sina knogar, vilket gör ännu mer ont. My mind is fucking blown, you guys. Oh yes, satan. Nej, men du. Stopp, det där ser fan inte rätt ut. Det här ser inte rätt ut. Man ska inte ha sådana blåsor på händerna när man är 8 år gammal. Jag är inte säker på vad jag tycker om detta. Nu gör han push-ups på sina tummar. Ni vet att film är film. Det är inte verklighet, hörrni. Ni kanske inte ska göra precis allt ni ser på film. Det känns ju inte riktigt. Jag vet inte riktigt vad jag är lite splittrad. Det är ju sjukt. Och han utvecklar en jävla massa skills. Men det känns också som lite barnmisshandel. Alltså jag vet inte. I can imitate the nunchakas moves along with the movie. Ska jag få se lite mer nunchakas moves här nu? Jesus Christ! Det är som en film. Det känns inte som att det är på riktigt. Akta tvn bakom. Jag blir helt fan stressad. Det där är helt sjukt. Alltså visst, också. Det ser ju helt sjukt ut, men hur skadar någon med det här? Jag förstår inte riktigt hur du slåss med nunchakas. Ska man liksom flippa fram dem när man kommer emot dem och liksom slå dem med de här pinnarna? Ja visst, det gör ju ont. Men det är inte som att det har ihjäl dig. Det är inte som att det kommer stoppa någonting. Eller? Man blir i och för sig lite rädd för dem. Man svingar de där jävlarna all over the place. Det gör ju fan jävligt ont att få en sån där i ansiktet. Jävlar, han slår ju typ sig själv lite. Titta, han slår ju sig själv på bröstet precis. Suff. Han bara waffa. Och så ljudet igen när de smäkar. Vad är det han själv när de smäkar? Bara så. Tada. Alltså hans moves är helt sinnessjuka. Jag vet inte vad jag ska säga. Det är ju ibland något av det sjukaste jag har sett, tror jag. Jag har sett mycket konstigt på den här kanalen. Det har jag gjort. Det är inte det konstigaste jag har sett. Men det är nog fan bland det sjukare. Alltså jag är mäkta imponerad. Men också lite orolig för det här barnet. I'm getting better. Oh, jävlar! Han är som en liten akrobat också. Alltså, han kan ju allt. Han är som en liten Spider-Man vi har att göra med. Vad som händer nu då? Jävlar. Sjukaste! Det där är så sjukt. Har ni någonsin försökt göra en squat på ett ben? Har ni gjort det? Alltså ner kommer man. Men man kommer fan inte upp. Man gör inte det. Och det här barnet gör det som ingenting. Kolla på det här. Kolla på det här. Åh, hej. Jag vet inte vad jag ska säga mer. Jag är inte så jävla intresserad av deras Bruce Lee-intresse egentligen. Jag är mest bara intresserad av det här barnet och hur sjukt tränad han är. För det är fan inte normalt. Alltså det här är så tokigt. Det här är så tokig bild. Alltså det här. Jag vet inte vad jag känner inför detta. Men jag ska vara helt ärlig.
When I go to elementary school, in PE class, alltså typ på gympan, whenever I change my clothes, my friends say your muscles are great. Fan att de tycker det, man är åtta, ska man inte ha muskler, man är bara en liten... Men det är bara en liten påse, man. Det är så att man har inte en tillstymmelse av muskler. Man har ju för fan inget hormon än. Hur är det möjligt att bygga så mycket muskler när man är åtta? I'm very happy about this. Ja, såklart. Men du är ju också lite tokig, alltså. Det är ju inte rätt. Varför tränar du inte själv? Varför tränar du inte upp din egen kropp? Du är ändå vuxen. Varför ska du liksom enforce this på ditt barn? Det känns fan... Nu verkar ju inte barnet tycka att det är något problem i och för sig. Men jag såg hans händer. Det är inte rätt. Tack så mycket för att titta upp, tyckte videon var rolig. Om du gjorde det och inte redan prenumererar på kanalen, gör det. Jag släpper 4 stycken sådana här videos i veckan. Och vill du inte missa, klicka på notifikationsknappen så att du inte missar någonting. Also, där finns merch för den som är intresserad. Du sätter snus på bröstet, en cool varje sak på ryggen. Go and spend that Christmas money. Ett extra tack till den som like, kommentar, delar med videos och prenumererar på YouTube-kanalen. Det betyder så mycket för mig och kanalen, hoppas jag verkligen vet. Så väldigt hand om alla kings, kommer jag tycker att ni är helt fantastiska. Så ses vi när vi ses. Hoj!